This one I can. Hello, darling. Men ser du här nu och motionera lite grann. Det är så att Josef har en låda där det står kvinnonamnen på. Och var och en ska ta en lapp där det står vedermannens namn. Och sen så kommer Yvonne och dela ut de manliga lapparna. Jag menar att ni ska försöka ta under tiden. Och de som inte... Jag har en sensation.
lika trevlig som förspelet ut på gräsmattan. Så kan det inte bli annat än trevligt. Vad gjorde vi? Där uppe med han André. Yeah.